KS. Jävla, sitter ni igen. KS. Jag gjorde... Nu ska vi se. Nej, jag kan inte se det. Fuck. Ja, vi får ta den diskussionen när jag har dött. Så får vi göra. Ja, när du har dött. Det hände ju inte tidigare. Vad sa du? Okej. Sa du fläckar du? Ja. En är lika. Okay. Jag kan ta buss här. Hallå, KS. En till på B. Fan, är du hild eller? Jag flashar David, blunda. Ja. Fuck, jag glömde blunda. KS! Håller du där? Vad sa du? Sista B. Sista hämten. Ja, vad nice. Bingo. Jag tror att han inte kommer inte fatta vart jag fan är. Vad gör du? Var är jag någonstans? Kan du komma med bomb? Jag hittar inte bomb. Legit. Ja, men då hantar vi honom bara. Inte här igen, det görs vi. Not this again. Den låg legit instängd i toaletten alltså. Oh my god. What the fuck? Alltså okej, okay. Bingo, nu är det 20 sek. Ja. Ni har väl sagt den eller? Nej, men nej. Det är inte säkert. Okay. Du skiter i det. Där har vi. Nej, ska jag ta upp av det? Nej. Men fan ligger toalettbomben i toaletten? Och jag. Och stänger. Jag har min lätt. Mid också. Läck har B. Det ser inte på oss då. En mid. En till. Ja, ställ med hål. Nej! Kukan. Ah! Fan, här är varmt. Spira A. B klar. En är mid fortfarande. Det här är en god post. Oh, jävla. Det är elevators tror jag. Va? Blir det one-tappad? Ja. Bra, oj, vad jag är bra. Det var typ nästan ett ace. En ut i mid. Se upp hål. En död hål. En till mid. En B-trappa. Död. Han är på din jobbhåll nu. Alltså, okej. Okay, ja. Nej, men jag dör honom. Vad händer? Ja. Har vi kit? Sist tanke. Död. Sist tanke. Jag har Molly annars. Det här är svinbra. Vad? Ja, jävlar. Nej, jag måste gå loada. Det här är asnice. Hörde du ner? Ja, jag gjorde det. Nej, det är sant. Ettan kom då. Gör där är du. Tvåan kom. Alltså, det är så fint! Wow. Vilken delete. Det är så över. Oj, jävlar vad jag dog. Tror inte vi tradar där faktiskt. Vad fan? Vill gå in A nu? Ja, nu pushade banan alltså. Kan vi fånga där rotationen? Ja, nu är det ju... Vill klara A, det är så jävla fint. Kom en lång. Short. Båda. Åh, nej. Jag jämnar med dem. Ja, okej. Nej! Oj! Nej! Nej! Det där. Ätta nu banan. CT. Hela sidespace, du har inte clearat sizen. Båda. Båda CT eller ruins nu. Bra läck. Inne sight. Nej. Sorry. Jobbar sight. 54. Han är av. Nej, ja, det är... Ja, va?
Han hämtade ett kit. Big brain. Läck! Du är kung! Läck. Riktigt bra läck. Wow, vad snyggt! Wow. Alltså jag tycker typ de här är duktiga. Alltså... jag har ändå förlorat majoriteten av mina dueller. Det är inte bara att jag inte hittar kills, utan det är ju... Alltså jag får inga kills liksom. Och så springer ni runt och bara... dominerar hela banan. Let's go! What the hell? I didn't realize we won. Flash SB. Push banan. Yep, rotate yellow orange. Nice, whoa! From the dead, what? Vad fan, död när du fick de två? Both long? Both long. What the hell? Det är alltid trevligt att man får den man inte siktar på. Bobby. Nej! Förlåt! Förlåt! Oh my god! Oh my god. Nej, om det blir det här måste jag ta en till öl. Kolla, så, nu ser man att det är en pung. Usch. Okay, space, om det blir office så öppnar jag en med dig. Oh, let's go! Okej. Okay. Vad var det? Office. Nej, men vem är det? Är det, är det ett Lund. Skämt eller? Man ska spela bara när man inte kan ibland. Helt enkelt. Jag har inget HP. Herregud vad jag vill komma till er nu. Ah, men ni är ju här. Oh, nice. Jag har inget HP så det där är läskigt egentligen. Jag borde inte utmana det. Jag har ännu mindre HP! Jag borde utmana det då. Det var typ jag som levde och var med. Eller kunde ha varit med. Ja, vad gör Grim? Sorry, I have a sneeze attack. Nej, jag blev jag vill tappa som fucking barn alltså, oh my god. Jag blir barn som tappar. Ja. Jag blev med barn när jag var tappad. Jag tappade mig. Det är det många som... Han är fish alltså. Minus 80 på honom. Jag tappar mitt barn. Åh, shit. Men David, det får du inte göra. Är de så? Vill du ha bomb? Jag är digel så att om du plantar så kan jag ta kills. En är! Yes. Du får den fina. Ta bomben då. Tack. Svettars. Ja. Fuck. Ja, han fuskar sönder alltså. Nice. Enkelt. Kalle ställer sig upp. Är ni på sajt? Fuck, inte så jag orkar inte längre. Enkelt. Nytt. Så det är inte helt otippat med tanke på att han dog mid och... Nice. Inte fett. Ja, det är fint. Fucking predictable players. Då går jag upp på vita. I don't have a kit, do you? Nej, nej, fan. Fuck's sake. Ja.
Do I have time? I don't think I do. No, no. Jump out, jump out! Spelar du ens med hörlur? Spelar du ens med hörlur? He's here, he's here. Hey, hey, hey. You can go here from through there. Here was elevator. Let's go. Yeah. Yeah, but the fuck. Oh, you can't do that. Check ramp, you did. Hey, what? Let's go! En assist nu då. Jag tänker så här, jag köper en SSG så kan man säkert få en assist. Vem är det som bra på oss här? Ja, det gick så där. Ja, min pistol också. Vänta, vart är min AK? Hade du en AK? Nej, inte längre. Jag tror jag har smakat någon med det laget. Nej, det har jag inte alls. Nej! Vad fan, skulle ju bara skjuta ihjäl lite, typ två ben på honom eller något. Oh, nu måste jag dö om jag ska... Nej, det kan jag inte heller. Jag måste döda någon om jag ska ha en chans på det här. Jaha, är det din jävel, Carl? Ja, nu är det ju GG. Nu är det ju verkligen... Alltså, en är sight. Alltså, ska jag behöva isa det här också? Kuken. Alltså, det börjar som en jakt på 1337. Han är i library. Ja, fy fan! Vilken runda! Ja, jag vill tillbaka. Ja. Sitter fast. Japp, här kommer de. Jag släpper av på lången. Jag släpper lången. Wow. Sista B! Alltså,